Sitten on niinku Davidil Sara siinä. Jag tappar bort dem. Ja, jag ser en kille, här. Jag tappar bort dem. Han är vid pansarvagnarna på västra sidan. Ja, jag är precis jättenära. Fick honom. Nice. Du har varit den andra. Don't know what. Släcker hästen. Det är någon som springer ut. Vart? Där vid ladan, bruna ladan. Nere på kullen. Är det du? Nej, det är inte nej, det är någon annan. Jag är i HQ. Jag ser honom. Jag lubbar ut här i hålet här och går runt. Ja, vänta, jag måste. En svindålig spot. Eller jag har en svindålig spot. Var han i ladan? Nej, nu ser jag honom. Han springer lite bakom ladan. Bakom ladan och han springer ganska svins in på högkutt. Jag tror han går in väggen. Du vet, på väns. Jag ser honom. Han går in där nere vid baracken. Nej, inte blå grinden. Nej, baracken. Har ingen spot. Det ser ut att vara två. Fuck, va? Jag ser dem, det är båda. Var? Är båda inne? Nej, de är utanför. I skogen. Utanför. Jag ser det. De kommer springa förbi mig nu, jag kommer lägga dem. De springer förbi. Se till innan du skjuter. Jag. Vänta, jag måste gå ner. Jag hade dem utanför. Jag ser den utanför. Oh, de båda in. Springer fortfarande. Ja, han är vid väggen här vid huvudingången, eller vad man ska kalla det. Det är inte dem, det är inte dem. Blå tröja, men han har blå hjälm. Ja, det är inte dem, det är inte dem. Nej, grön hjälm, grön hjälm. Det är en ny, det är en ny. De springer fortfarande, de är på väg in mot huvudvägen nu. Någon sköt. Träffad, en jag sköt mossen. Jag sköt, fick en! Hade han full STSK? Nej. Grön. Okej. Har de springit in? Ja, nej, ja, de är fortfarande utsida. En inne. En är fortfarande utsida. En inne, jag har träffat honom. En inne, träffat i magen. Vilken väg sprang han in till? Blå, vilken till? Huvudgången. Vart är han som är inne, vart är han? Han sprang huvudingången. Höger om HQ. Ja. Han är vid HQ. Okej. Springer närmare. Kollar över väggen. Oskar så sköt, va? Ja. Han är skadad, han blöder. Är han inne i hugget? Nej, han är utanför, bakom hugget. Jag går och knäppar honom, han är död. Nice. Är han död eller? Bra jobbat, boys. Oh, shit. Ja, ska nog inte... Okej, hoppas man kan få luta de här. Vart sprang de andra två in? Du tog dem där borta. Ja, de är ute här vid tanksen. Oj, det är till. Var? Skott. Det var jag som sköt. Ja, okay. Det var Oskar som sköt alltså. Får jag ladda den dirr eller? Oh boys! Vad? Oh boys! Vill du veta vad han hade? M4. Ag! LOL! Nice! Och här är en M4 med long range scope. Du har ruinat honom så jävla mycket. Han hade ju ingenting, what the fuck? Ja, men va? Han hade ett full 1TTSK, dude. Jag är inne. Ja, jo, man hade inga skit i. Nej. Men de är buggade säkert. Dra ut dem och in dem om du kan. Ja, nej, jag stack. Jag satte på mig en rockella backpack. Men allt är ruin, tror jag. Jag? Ja. Jag har 56, 54 målsinskott. Vill du ha 20 eller? Ja, du kan ge mig 10. Okej. Okay. Jag har 35. Ja. Kommer ändå inte använda det. Nej. Den backpacken är buggen. Tackar. Boy. Ellen. Men den är nice att sprida ut i olika bags. Ja. Yeah. Eller det är så jag alltid gör. Alltså. True. Testa den här backpacken och se om du kan lägga in någonting i den. Jag. Någon bara. Vart är den? Den ligger här. Lägga in någonting, sa du. Okej. Nej. Jo, oh. Den är full! Nej. Till 60 mag! Rangefinder och allting! Där försvann jag hade den rangefinder. Ja, jag lovar att den där killen också hade massa hjälp. Hörru, va? Lange en rangefinder och du har två. Åh, fan, jag lovar. Här rangefinder. Nej, välkommen. Du springer mot mig nu.
Det är någon där inne, är det en ny dörr? Nej, jag är ute. Det är en ny spelare, det är en annan spelare. Var? Mitt inne, mitten. Han springer omkring vid bilarna. Jag ska ha The guy. The guy. Bilarna. Han kom från vänster sida. Okay. Du skulle ju kolla där, Filip. Goddammit. Ja, men jag kollade ju på dig, din jävla apa. Han är där du sprang ut, Victor. Ja, jag ser honom. Jag väntar, han håller på andra sidan. Ja, no eyes. Medical tentet i mitten. Där springer någon. Är det du, Victor? Nej, jag är uppe bland träden. Okej, jag ser den. Kolla runt så han inte har en sniper kompis. Han är väldigt YOLO. Men det kanske är för att han har skit. Han verkar inte ha skit. Det är två. Okay. Båda in i samma tält nu. Jag ser han buggar igenom tältet. Ja. Står still. Eller han står ju bara still in i tältet då. Jag ser en kille här. Tappar bort honom. Han är vid pansarvagnarna på västra sidan. Ja, jag är precis jättenära. Fick honom. Nice. Vart är den? Jag vet inte var vi dödade han då. Vi tanksen. Västra sidan, pansarvagnarna. AKM. Rakt på andra sidan. Pajade allt han hade. Han hade en SKS på ryggen. AK-skott. En ny bumny åt mig. Oh boy. Han sprang upp mot basen. Ja, vem springer i campet? Jag är inte i campet. Det är en till. Han är på andra sidan. Jag ser honom. Ja. Han har vapen. Han har hjälm. Han har två vapen. Ja. Yeah. Oh god. Ett vapen är en yxa. Ja. Jag håller koll. Han är bakom träd. Han är bakom. Han springer upp. Han är på västra sidan. Ja, jag ser honom. Jag är uppe bland träden med er nu. Jag ser honom. Ja. Det är polaren. Han checkar just kroppen. Ja. Yeah. Han är bakom tält. Han letar efter kroppen. Ja, han letar efter kroppen. Jag rör mig neråt igen. Han står aldrig still alltså. Bara koll på honom och se ifall han märker mig. Han är... Ja, jag såg honom. Han är nära kroppen nu. Jag kan inte... Han sprang genom tältväggarna. Han är vid kroppen nu, han kollar kroppen. Ja. Han springer iväg södra sidan. Han springer så här där. Fortsätter han. Ja, nu springer han tillbaka norr igen. Okej. Okay, fan, jag har inga ögon nu. Mitten. Aldrig står han still. De. Alltid såna här äckliga som springer runt. De försöker ju hitta Victor. Har ni, ser ni honom? Ja. Han springer bara så. Han är inne i tält. Han sprang igenom det bara. Han är på norra sidan nu. Alltså, han är inne i tältet där, eller? Se till när ni ser honom igen och han står still med en bil. Han kommer mot östra sidan. Åh, snälla, stå still bara, det är jävla tönt. Jag vill testa det här nu. Jävla tönt. Men jag vill faktiskt få en long range sniper kill. Jag har aldrig fått det. Han är på östra sidan nu. Han springer ju bort. Åh, det är en till kille här. Oj, va? Var? Nära mig, västra sida. Inne i tält tror jag. Jag kan inte se honom längre. Jag kommer snart skjuta, vänta. Håll koll på den andra.
Ja, jag är inte inne i fältet, jag står nära. Okej, där. Han är precis bredvid dig, Victor. Han är utanför. Ja. Skjut. Ja, där var du. Håll koll på den andra killen. Var det du som träffade eller var det jag? Jag vet inte. Han försvann. Nej, han ligger i marken där. Han ligger i marken. Men vart är den andra våran kompis? Jag vet inte. Han var ju där också ju väl. Eller vart? Nej, men han är död. Han är död. Det är en annan kille här nu någonstans. Ja, men då. Ja, där ligger han. Ja. Frågan är om de är tillsammans. Alla. Fortsätt ha kvar. Ja. Var den andra killen också här i nordöstra hörnet? Ja. Nej, nordvästra hörnet. Nordvästra hörnet, ja. Jag minns inte det hörnet du är i alltså. Nej, han var på nordvästra sidan.